Nu är det då dags för den sista storföreläsningen på den här konferensen idag. Och jag välkomnar professor i idé- och lärdomshistoria Karin Johannesson. Men hon är inte bara professor i idé- och lärdomshistoria. Hon är dessutom hedersdoktor på min fakultet, nämligen på den medicinska. Och dessutom känner ni väl till henne som en berömd författare. Vem har inte läst Melankoliska rum? Och sen vet jag att det är väldigt många, när man pratar om Karin Johannesson, då säger man, var det inte hon som hade det där sommarprogrammet som var så spännande? Så du har inte bara en sträng på din lyra. Välkommen upp, Karin. Tack. Oj. Tack så mycket för den här fina presentationen. Och idag så ska jag alltså prata under den här rubriken Konsten att förlänga livet. Hur, varför och för vem? Och min tanke är att jag ska tematisera som en linje inuti det här temat, så kommer jag att tematisera det här lika men olika i relation till kön. Det vill säga om det är väldigt annorlunda för en man än för en kvinna och hur man har sett på åldrandet i relation till vilket kön man representerar. Den här typen av bilder har ni kanske sett många gånger. Jag fascinerades av när jag letade efter den här typen av bilder, att när man har en sån här schema då över mannens åldrande på det här rätt snygga sättet, så börjar man ofta med den unga mannen, men inte med pojken, alltså det kan man se. Medan man, när man gör motsvarande scheman då över kvinnor, så är ofta den här utvecklingen från den lilla flickan till den unga kvinnan till den äldre kvinnan. Det är alltså ett lite annorlunda sätt att gestalta det här åldrandet. Om man ser hur, om man letar efter historiska bilder av hur man har beskrivit kvinnans åldrande, så kan det se ut så här. Jag ber om ursäkt för den dåliga kvaliteten på den här bilden. Den här är hämtad ur en läkarbok från början av 1900-talet. Och där så ser ni den lilla flickan, sedan 20 år, den unga kvinnan. Och vad som är anmärkningsvärt i förhållande till hur vi föreställer oss en 45-årig kvinna, det är väl just bilden längst ner till vänster. Så ser alltså kvinnan ut så här typiskt vid 45 års ålder och sedan då vid 90 års ålder. Jag tycker att den här bilden är intressant på många olika sätt, för att jag tycker att visserligen så skulle vi inte föreställa oss att man har det här väldigt auktoritativa och lite matroneliknande utseendet vid 45 års ålder. Men det är också en kvinna som har erövrat någon slags pondus och erfarenhet och auktoritet. Om man sedan tittar på bilder av lite, vad ska vi kalla det, berömda kvinnor, och det är ju de vi kan studera från olika åldrar. Jag tyckte att det var ett väldigt intressant tema. Men nu bara snabbt som en inledning till min föreläsning ska jag visa er några bilder. Och jag tror att ni känner igen de här kvinnorna som jag visar, de allra flesta. Virginia Woolf som ung, fullständigt underskönt porträtt, eller hur? Virginia Woolf som äldre, jag vet inte vilket år det här är. Fortfarande underskön skulle jag ändå vilja säga. Den här kvinnan känner man nog inte igen kanske, det är nämligen Karen Blixen som ung. Och Karen Blixen som gammal. Känner ni igen den här kvinnan, Joan Didion? Några av er kanske har sett Ett år av magiskt tänkande här på Uppsala stadsteater eller någon annanstans. Joan Didion, den amerikanska författaren som riktigt ung, som lite äldre, som ännu lite äldre och som äldre. Och till sist Joyce Carol Oates som ung, demonisk, filmstjärneliknande, spartansk, och Joyce Carol Oates lite äldre, och idag ser hon väl ytterligare äldre ut. Jag började intressera mig för de här bilderna eftersom
Det handlar om väldigt magra kvinnor och hur alltså den här magerheten, den här smalheten, det är ju väldigt nästan anorektiska kvinnogestalter, hur de, den magerheten blir en del av deras intellektuella roll och intellektuella status, eftersom det är välbekant bland män att just magerheten, asketiska kroppen, har högre status just för att signalera då ande, intellekt och kreativitet än den runda kroppen. Och på det här sättet kan det möjligen vara intressant att föreställa sig att kvinnor genom den här, det kan finnas väldigt många olika orsaker till just den här anorektiska kroppen, men bland annat så signalerar den alltså intellektuell status som man ser det historiskt. Om jag då ska gå över till mitt tema, alltså konsten att förlänga livet och vad har varit förväntad livslängd, är ju då en rätt relevant fråga. Och där så hör man ju väldigt ofta, eller möter väldigt ofta ska vi säga, förväxlingen mellan medellivslängd och förväntad livslängd. Det vill säga att man väldigt ofta hör att man på 1600-talet så blev ju folk bara 30 år eller någonting i den stilen. Och om man då ägnar sig åt 1600-talet så inser man ju väldigt snabbt att väldigt många av de stora gestalter, Newton och författarna och så vidare, de blev 70 och 80 år och kunde bli äldre än så. Så att det handlar om, när vi talar om vad den förväntade livslängden, så handlar det ju om hur gammal blir en genomsnittlig människa. Om vi tar bort barnadödligheten, som ju har varit oerhört hög, barnadödligheten upp till 10 år, och om vi kan tänka bort också stora epidemier. En person som alltså överlevde åldrarna upp till 10 år och sedan slapp drabbas av någon av de stora epidemierna, så var det inte på något sätt ovanligt att en sån person blev 60 eller 70 eller 80 år. Och jag tycker det är intressant om man ser sådana här siffror för Sveriges del, att 1750 så var 6% av befolkningen här i Sverige över 65 år. Alltså 6% var över 65 år. Och går vi fram till 1978, då befolkningen naturligtvis har ökat väldigt starkt, så är det 16%. Så andelen över 65 år i en given tid är inte så här oerhört stor. Och för att det finns många sådana här pedagogiska exempel som gäller för att förmedla då, att man ska förstå det här med medellivslängden, att den kan bli så låg på grund av barnadödligheten. Då kan det ju vara sånt där exempel som att en mamma får sitt andra barn, hon är 25 år, hon har redan ett barn som är 5 år. Hon dör vid förlossningen och i samband med det, eller som en följd av det, dör också spädbarnet. Och av vanvård dör också hennes 5-åriga barn, det barn hon hade tidigare som hade överlevt. Och då var de här 3 personerna tillsammans 30 år. Men pappan till barnen, han överlevde då till 70 år. Tillsammans så är de 100 år, men delat på 4 personer så får vi då en medellivslängd på 25 år. Sen vet ni ju också att det alltid har funnits en viss skillnad mellan manlig och kvinnlig medellivslängd, och att kvinnan nästan alltid, den kvinnliga medellivslängden nästan alltid har varit högre än den manliga. Och det har funnits väldigt många olika förklaringar till det, att män har dött tidigare genom våld och alkohol, att de föds en aning bräckligare faktiskt. Det finns ju ingen riktigt, så vitt jag förstår, finns ju ingen riktigt heltäckande förklaring. För det intressanta är, och det kallar man ju för könsparadoxen, det är ju att kvinnor nästan alltid har beskrivits och uppmätts, inte riktigt alltid, men för det mesta uppmätts också vara sjukligare, sjukare, så bära en större andel av sjukligheten i ett samhälle vid en given tid. Men samtidigt så har de alltså levt längre än mannen. Och det har inneburit att man ibland har kunnat formulera sådana här paradoxer som att om man tillåter sig eller tillåts vara sjuk så kan det också vara en investering i hälsa på lång sikt. Sen är det ju ytterligare en aspekt vad gäller det här, och det är ju att vi blir allt äldre. Och när jag läste på nu inför den här föreläsningen så läste jag någonstans att ökningstakten, och jag utgår från att det gäller Sverige, är 6 timmar per dag. Visste ni det?
eller 2,5 år per decennium. Det är ju tänkvärt. Och det sägs ju också, det vet ni säkert, att det finns allt fler hundraåringar, och man räknar med att av de som föds idag så kommer en mycket högre andel än idag att uppnå 100 år, och att det kommer innebära, tror man, alltså förskjutningar i den stora livsplanen. Att man inte längre kanske kommer att jobba som en dåre mellan 20 och 60 för att sedan uppleva en pension på 40 år. Och det är en sak till som är intressant i det här sammanhanget, och det är ju att medan yngre och yngre kan man väl säga, delvis inom vissa aspekter åtminstone får en sämre hälsa, så hävdar man ju att äldre får en bättre hälsa. Det gäller till exempel ökad rörlighet och också psykisk hälsa, rörelseförmåga. Men om jag då ska gå in på hur man har sett på det här med ålderdomen och om man då ska försöka göra någonting åt det här åldrandet, så är det ju den här frågan som är den centrala. När man har, hur har man sett på äldre? Har man sett på dem som en resurs, som värdefulla, och på vilket sätt i så fall? Eller som värdelösa, någonting som man bara måste ta hand om trots att de saknar egentligen samhälleligt värde? Alltså, vad har ålderdom representerat? Och då kan man ju beskriva det där på många olika sätt. Den här ålderstrappan tycker jag själv är nästan lite uttjatad. Den har alla sett många gånger. Och man ser ju hur snabbt man uppnår en slags höjd, lika med medelåldern. Då man står också och förväntas, om man är man, stå på toppen av sin livskarriär. Och sedan efter 50 så sluttar det rätt raskt utför. Men om man då ska försöka säga någonting om hur man har sett på de äldre människorna, så kan man ju, tycker jag, beskriva det på många olika sätt givetvis. Men jag ska börja med att tala om det som kallas för undantaget, att leva på undantag. Det vet ni förstås vad det betyder, och man kan beskriva det också lite mer konkret. Alltså, men om de historiska åldersforskarna, de brukar ju säga att gamla människor har ju sällan värderats särskilt högt under medeltiden, till exempel inte alls. Och då fanns det ju, så man ska inte förväxla vad som står i texter, att det står att de är, ju äldre man blir desto större vishet samlar man. Det innebär inte att äldre har uppvärderats i verkligheten. Däremot så har också historiska åldersforskare ansett det viktigt att påminna om att sånt här som ätteklubbor och ättestupor och sånt där, att de är i högsta grad sägner och sagor och saknar verklighetsanknytning. Men alltså, det är faktiskt intressant att när det går att följa på ett väldigt så här schematiserat plan, hur har man sett på den äldre, gamla människan, beroende på när man menar att någon är gammal, men efter 50 år säger vi, så har vi då haft en rätt låg värdering av, som jag nyss sa, av den äldre, alltså under medeltiden. Under 1600-talet, och det är ju egentligen hyperintressant, så får vi en uppvärdering, men dock i relation till klass och kön, alltså uppvärdering av mannen inom de privilegierade samhällsklasserna. Och man brukar säga att vi får en så kallad gerontokrati. Och det intressanta är att den är faktiskt inskriven i till exempel svensk arbetsrätt under det här bland annat begreppet ancienitetsprincipen. Det vill säga att den äldre har företräde. Det är inte prestation och duglighet som avgör vem som ska gå först. Utan ancienitetsprincipen, som innebär att den äldre, den som betyder naturligtvis också den som har varit anställd längst, har automatiskt företräde. Om man sedan raskt går till 1700-talet och en period som jag själv har studerat, en vetenskap som kallas för politisk aritmetik och som var mycket intressant därför att den var så kvantitativ. Den sysslade med att bokstavligen sätta ett kapitalvärde på varje enskild individ i relation till kön, i relation till ålder. Då så ser man att spädbarn och åldringar över 70 år dras med samma minuspost. De ligger bara samhället till last därför att de kräver någon som ska ta hand om dem.
Och sedan så har man olika värde i relation till den ålder man tillhör. Den 20-åriga mannen har högst värde. Kvinnan har alltid, antingen det handlar om ett flickebarn eller en gammal kvinna eller en 20-årig kvinna, så har de ett kapitalvärde som uppgår till 2/3 av mannens. Så någon jämställdhet råder inte. Men alltså det är intressant hur man så i samhällets offentliga kalkyler och i Statistiska centralbyrån, alltså tabellverket, väldigt öppet beräknar människovärde på det här sättet i relation till kön och ålder. Men det här med undantaget då, vem är det som har tagit hand om de gamla? Det här undantaget är ju intressant, för det handlar ju om att en äldre person skulle vistas hos släktingar i tur och ordning i relation till den här släktingens del av arvet. Så att det var inte, det beskrivs ju nästan alltid, det hör man ju, en undantagsmänniska, att sitta på undantaget. Det är att vara bortlyft ifrån den sociala samvaron, det är att vara uteslutet. Och det här undantagssystemet blir ju också rätt formaliserat från 1600-talet och kommer så småningom, vad gäller de besuttna, alltså de som har jord, ofta innebära att en bonde till exempel, att han överlåter gården på något barn vid 50 års ålder mot att barnet då försörjer honom, och så lever han kanske och hans hustru kanske då 20 eller 25 år till. Jag hörde rätt nyligen att sådana system finns kvar i andra delar av Europa, i Sydeuropa. Men i vilket fall, det är familjen som har ansvaret för de gamla. Och sedan under, om jag berättar den här historien rast, kan man säga att det är kollektivet, samhället, som tar över mer och mer under 1800-talet. De gamla hamnar på kommunala fattigstugor och så småningom ålderdomshem. Och det handlar ju ofta om fullständigt erbarmliga förhållanden. Och ni vet kanske att till exempel Ivar Lo-Johansson, Carl Grünewald och andra gjorde ju under 50- och lite senare 60-talet väldigt viktiga insatser genom att avslöja vilka oerhört dåliga förhållanden som just de gamla levde under. Men samtidigt hade man redan i början av 1900-talet, närmare bestämt 1913, när man införde pensionssystemet, så hade man ju försökt lösa upp det här, hur de äldres beroende av andras välvilja, antingen familjens, släktens eller samhällets, statens, genom att äldre skulle tilldelas per automatik en form av lön som de hade tjänat in tidigare under sitt arbetsverksamma liv. Om man då går till en annan bild av den gamla, alltså en mer positiv, eller de äldre, så är det här med vishet. Jag tycker att jag också bland mina egna generationskamrater så kan jag ibland höra någon som säger att jag önskar vara en, eller bli eller vara en vis människa. Och det betyder ju, det är inte alls något pretentiöst med det, utan det betyder att man verkligen skulle, att man använder sin erfarenhet, alltså den enorma erfarenhet som man faktiskt har när man är äldre. En bokstavlig insamlad erfarenhet, en kunskapsbank, en erfarenhetsbank. Men den här vishetstanken, den betyder ju att gamla, alltså de saknar så att säga instrumentellt arbetsvärde. Det är inte deras arbete som är det intressanta, men de kan besitta en slags moraliskt värde eller ett erfarenhetsvärde. Och det är ju intressant och inte något särskilt nytt att påminna om att åldrandesynen på den gamle vise, eller den vise gamle kanske jag ska säga, hon i vissa fall väldigt olika status i olika kulturer beroende på en lång rad ekonomiska, materiella och strukturella förhållanden. Men det handlar också om föreställningar om vad en människa är och människans ansvar för andra.
Och i till exempel hebreiska och asiatiska kulturer så finns ju väldigt starkt, och det vet ju alla som också har läst eller till och med vistas i de här länderna, så finns ju en väldig respekt och ett ansvar för de gamla, för de äldre och för de gamla föräldrarna. Men om vi går till det västerländska idealet så är det väldigt motstridigt, och det kan man se redan i de antika grekiska och romerska kulturerna, att man idealiserar de äldre, men i realiteten så är det ju de unga som man upphöjer. Så man försöker balansera det här, att just idealisera de gamla för deras vishet, men samtidigt kan man liksom skuffa undan dem. Och det handlar verkligen om ett samhälles värdegrund. Det är ett sånt här uttryck som ofta används. Det vill säga att i åtminstone historiska kulturer där andliga värden, där kunskap och bildning och konst sätts högt, där har man en hög uppfattning om åldrande och de gamla. Medan i materialistiska kulturer, tidigare i sådana som var dominerade av en slags krigisk imperialism, men också idag skulle vi kunna säga i just materialistiska marknads- och liberala kulturer som den vi själv lever i, så är det ju ungdomen och det ungdomliga som hyllas. Men en sista sak ska jag bara säga om det här med vishet innan jag går vidare till mitt tredje ord här, och det är att jag vill nog hävda att också kvinnan, den gamla kvinnan, den äldre kvinnan, har haft tillgång till vishet. Att hon har kunnat förknippas med vishet och med också, som ni säkert vet, i många linjer med en berättare, en narrativ skatt, ett berättande. Att hon inte bara sitter på denna kunskap utan också kan överföra den, berätta om den. Och det förknippas faktiskt oftare med kvinnor än med män, åtminstone i vår kultur. Ja, sedan det här med aktivitet, och jag vet att ni har pratat om det tidigare idag, att idag så har vi ju återigen, om vi ser det så här schematiskt, så har vi ju en annan bild av den äldre människan. Låt oss säga efter pensionen. Att det varken är någon som vi tycker ska sitta på någon slags undantag och inte göra så mycket väsen av sig, och som ska vara glad om personen i fråga så att säga ändå får leva genom vår välvilja. Det handlar heller inte, tror jag, att man så starkt föreställer sig att den äldre representerar vishet. Alltså det borde ju kanske vara så, enligt det som jag nyss sa, att erfarenhet är ju vishet. Utan det handlar ju om bilden av att man ska vara aktiv också som äldre. Och man ska alltså inte dra sig tillbaka, utan man ska fortsätta arbeta, man ska fortsätta resa, man ska fortsätta vara sexuellt aktiv, man ska lära sig saker, lära sig nya saker, språk pratade vi om tidigare. Och det är nästan en press på äldre idag att de liksom ska ha mängder av planer inför pensionärskapet. Det handlar verkligen inte om att bara dra sig tillbaka. Och det där är intressant, och det har vissa följder eller effekter. Ska vi se. Men innan jag går in och vänder tillbaka till nuet som det sista jag ska ta upp idag, så vill jag gå in lite mer konkret på själva rubriken för den här föreläsningen, konsten att förlänga livet. Därför att om man är historiker som jag är, så slås man ju av att det där har ju varit en dröm och en ambition som alltid har funnits i alla kulturer och sedan äldsta tid, det babyloniska, orientaliska, asiatiska, grekiska, romerska, europeiska, skandinaviska och västvärldskulturer, så har den här drömmen funnits om att förlänga livet. Eller ja, att utsträcka så att säga den tiden innan man blir gammal.
Och den här drömmen har ju sett ut på många olika sätt. Den första kallar jag här för drömmen om sjukdomsbefrielse. Och den handlar ju om precis det som du säger, orden säger här. Att man ska kunna bokstavligen bli befriad från sjukdom. Alltså jag tycker att det där är väldigt intressant. För att när man ser så här drömmen om sjukdomsbefrielse, då alla ni som sitter där tänker rimligtvis, ja men vilken utopi, vilken dröm som då möjligen har funnits tidigare men som vi inte kanske föreställer oss idag. Jag kan tycka att det är alltid lika intressant att påminna om WHOs berömda hälsodefinition. Det vill säga att hälsa är inte bara frånvaro av sjukdom, utan hälsa är fullt fysiskt, psykiskt och socialt välbefinnande. Det är ju verkligen en sån där mycket, mycket utopisk formulering som egentligen handlar om sjukdomsbefrielse. Och när man tittar på WHOs första proklamationer från 50- och tidigt 60-tal, då så ser man hur otroligt högt man siktar, där man säger att vi kanske inte kommer att kunna utrota sjukdom, men med ny kunskap, ny teknik och nya pengar, eller mer pengar, resurser, så kommer vi åtminstone lära oss att kontrollera sjukdom och skapa en värld. För det här handlar ju om ett globalt perspektiv där sjukdom åtminstone är kontrollerad. Men jag tycker att när man citerar WHO från de här tidiga åren så är det väldigt viktigt att påminna om att den här hälsodefinitionen som jag nyss nämnde och som ni alla känner så väl till, den tillkom i 1946 direkt efter andra världskriget, då man var väldigt alltså självklart uppfylld av det oerhörda som precis låg bakom en. Och det var ju det här mantrat, så jag minns det faktiskt själv också från skolan någon gång på 50-talet. Man skulle lära sig att säga aldrig mer, aldrig mer, och så bara se framåt, framåt. Och då var det rimligt också att man kanske formulerade såna här utopier. Men den här drömmen om sjukdomsbefrielse, den har ju sett väldigt olika ut om man ser det historiskt. Dels har det handlat bokstavligt om odödlighet i de babyloniska kulturerna. Att verkligen inte behöva dö alls, utan att döden ska komma ungefär som när en klocka stannar eller möjligen som när en blomma vissnar. Men väldigt stillsamt och tyst. Så ska den komma. Och inte självklart som en befrielse, utan bara som något diffust slut. Men det finns också många, framförallt under 1700-talet och kring franska revolutionen, så finns det ju hyperintressanta föreställningar om sjukdomsbefrielse och människans, vad man kallar för perfektibilitet. Att vi kommer med hjälp av vetenskapen och ny kunskap, så kommer vi att skapa en allt mer perfekt, biologiskt perfekt människa som alltså inte kommer att drabbas av sjukdom. Utan återigen så blir det här, döden blir någonstans som det här med att man stannar som en klocka. Men man påpekar ju också här just vid den här tiden kring franska revolutionen att den här sjukdomsbefrielsen också ska komma genom att man skapar goda villkor. Man förändrar livsvillkoren för människor. Inga ska längre vara förtryckta, inga ska vara slavar, inga ska vara förtrampade, utan alla ska ha tillgång till bättre miljö och bättre levnadsförhållanden. Och sedan så på det här så lägger man, det tycker jag personligen är så roligt, så lägger man ytterligare en teori, nämligen den om förvärvade egenskapers ärftlighet. Det vill säga att ju mer hälsa en generation tillägnar sig, ju mer hälsa överförs alltså till nästa generation genom just den här ärftligheten. Och på det sättet så driver vi utvecklingen fram mot en sjukdomsbefriad människa. Men sen har vi det också funnits såna här drömmar om universalläkemedlet. Det är inte så mycket att säga om, det är bara att det här universalläkemedlet har ju haft många namn. Panacea, livselixir, flytande guld etc. Och det har ju varit, som ni säkert också vet, det här med alkemisternas dröm att kunna tillverka bokstavligen den här livselixiret med vilken människan är evigt frisk. Och sen har vi då den här vetenskapens framsteg i vad man möjligen kallar för en lite modernare
form. Jag glömde förresten något väldigt viktigt när jag talade om drömmen om sjukdomsbefrielse. Att en strategi, jag förstår inte jag kunde glömma det, som ju har funnits i väldigt hög grad i alla äldre kulturer och alldeles särskilt i den grekiska, det är ju sjukdomsbefrielse genom förebyggande arbete. Genom vad man kallade för dietiken eller dietetiken. Och dietetikens alltså sex grundpelare. Att man arbetar sig fram till hälsa och sjukdomsbefrielse. Och generellt är ju den grekiska medicinen så intressant genom att den hela tiden betonar att hälsa är någonting som man alltid måste arbeta för genom då att iaktta de här grundreglerna som har med kost, som har med sömn, som har med miljö, som har med uttömningar och som har med humör att göra. Kost, sömn, luft, uttömning, humör och en till som jag just har glömt. Och där är vi väl egentligen i rätt hög grad idag att vi vet att vi kan förebygga ohälsa och också åldrande genom vår livsstil. Jag ska återkomma till det alldeles på slutet här strax. Jag skulle bara säga, det hade jag glömt när jag pratade om drömmen om sjukdomsbefrielse och så sa jag någonting om universalläkemedlet. Det här med drömmen om vetenskapens framsteg är ju intressant för att till skillnad från det som jag kallar för drömmen om sjukdomsbefrielse så har ju drömmen om vetenskapens framsteg, där har det ju varit föreställningar om hur vi ska kunna påverka åldrandet med hjälp just av vetenskapen, av vetenskaplig expertis. Läkare, biologer, ibland också fysiker och andra. Och väldigt tidigt så finns det ju synnerligen, alltså under 1600-talet, väldigt avancerade försök att föryngra en person, till exempel genom blodbyten, att man försöker överföra blod från en yngre person till en äldre. Det slutar ju alltid med döden som, så det var ju inte så lyckat. Men det intressanta är ju att de är så väl dokumenterade och diskuterade, de här försöken. Just kring franska revolutionen som jag nämnde tidigare så kommer ju många, Benjamin Franklin till exempel, den första amerikanska presidenten, han var ju fysiker och någon slags uppfinnare. Han står ju bakom väldigt avancerade förslag om nedfrysning av individer vid en given tidpunkt. Och så ska man så att säga få tillgång till ett förlängt liv genom att man ska frysas ner i polarområdena. Alltså man ska föreställa sig att det här inte är någon slags science fiction, kan vi verkligen kalla det för. Men inte för fiction, det är inte någonting som bara finns som fantasier utan ofta med väldigt väl beräknade tekniska beskrivningar. Och om jag då bara tar något exempel till så förekommer det ju på i början av 1900-talet, framförallt 1920-talet, oerhört radikala föryngringsexperiment med transplantation av könskörtlar från schimpans till människa eller från yngre personer till äldre med vilka man menade att man skulle kunna alltså motverka för ålderdomen eller föryngra en person. Och de är ju också oerhört väl dokumenterade och pågick under rätt många decennier. Och sedan med olika hormonpreparat under 30-talet också väl beskrivet. Och ytterligare en liten sak som jag vill nämna här, det är ju, man kan kanske inte säga att det var direkt kopplat till att föryngra en människa, men den enorma utopism som förknippades med de första hjärtbytena och organtransplantationerna, men framförallt hjärtbytena under 1960-talet. Jag vet inte om några av er minns alltså den här enormt upphetsade rapporteringen ifrån den här sydafrikanske kirurgen Christian Barnard som bokstavligen tycktes operera in nytt liv på dödssjuka människor. Jag säger igen, det var inte direkt kopplat kanske till åldran, inte att man skulle föryngra människor, men det var ändå ett sätt att förlänga livet och skapa nytt liv i kroppar som var på väg bort. Ja, och sedan då mitt sista tema här, om jag går tillbaka till nuet. Åldrandet bestäms ju av, det är ju rätt självklart, av kroppens transformation.
Många har ju skrivit om detta. Det finns oerhört mycket att säga just om detta. Men jag lämnar det intressanta temat. Simone de Beauvoir till exempel har ju talat om vad det innebär. Till exempel att vi tappar tänder två gånger i vårt liv. Första gången när vi är små barn. Riktigt små barn. Eller nej, vi tappar tänder då vi är lite större barn. Och sedan när vi blir gamla, men att det här symboliskt har väldigt olika innebörder. För det första, tandlossningen, den är förknippad med förnyelse, medan den andra tandlossningen är förknippad med död. Men det som åldrandet bestäms av naturligtvis väldigt mest påtagligt av kroppens transformation, men också av yttre normer naturligtvis. När blir vi gamla? Och ni vet att det finns lika många svar på den frågan som personer man frågar. Men att om man ska generalisera så kan man säga att åldrandet brukar ju beskrivas som när vi tappar vår reproduktiva förmåga. Då är vi ju i högsta grad tillbaka vid den här olikheten i relation till kön. Freud ansåg ju att, och säger rätt brutalt tycker jag, att en kvinna börjar åldras vid 30 år. Inte för att hon då har tappat sin reproduktiva förmåga, men då är hon slocknad. Då är hennes förmåga till förnyelse och växt, alltså att växa som människa, då har den böjt av bakåt, inåt, till skillnad från mannen. Det är ju en rätt dyster beskrivning av åldrandet onekligen. Och jag inser att jag har ju inte alls tid så som jag skulle önska att liksom hela tiden göra den här jämförelsen vad gäller könen. Men åldrandet bestäms ju också naturligtvis av arbetsförmåga. 1700-talet som jag talade om tidigare, när man gör såna här kvantitativa mått på människan, då menar man ju att man är vuxen nog att börja arbeta när man är 9 år. Det bestäms väldigt exakt, vid 9 år ska man börja arbeta ute på åken eller någon annanstans. Och man är för gammal för att arbeta vid 70 år. Men det där har ju sett väldigt olika ut. Och så har vi ju det där med skönhet, detta farliga begrepp. Det var ju någon som sa, är man inte alltid vacker när man är ung? Det ligger någonting i det. Jag vet inte, men åtminstone så tror jag att de flesta av oss är väldigt väl medvetna om att skönhet är ett extremt elastiskt begrepp, ett extremt normativt begrepp, och att det i högsta grad passar väldigt bra också på den åldrade människan, den åldrade kroppen. Men sen har ju åldrandet också att göra det här med inre känsla. Om man känner sig ung på insidan, även om kroppen har transformerats, är man ung då? Där tycker jag är väldigt intressant. Jag vill citera Kajsa Ekis Ekman som skrev så här häromdagen. När man känner sig ung på insidan, men allas blickar far förbi en. Det vill säga, om man är kvinna alltså. Men allas blickar far förbi, det är ingen som tittar på en, man blir inte liksom tittad på en. Alla kvinnor vet precis vad det betyder. Först då, och det är det här som är det konstiga, först då kan man frigöra sig från objektifieringen. Det vill säga att värdera sig själv efter hur man blir värderad och sedd av andra. Och det tycker jag är en jättefin formulering på de resultat som ju, jag tror Lars Tornstam och andra som har studerat såna här värderingar kring åldrande på sociologen här i Uppsala har kommit fram till. Det vill säga att om man frågar en kvinna, när en äldre kvinna, kvinnor över 60 eller 65, jag vet inte exakt, när tycker du har varit den bästa perioden, den lyckligaste perioden i ditt liv? Då har de ju fått svaret att många svarar efter 50. Men vad tror ni män svarar på samma fråga? Är det någon som vågar gissa? Ja, då fick de en liten övervikt för svaret 10 år. När har du varit lyckad? Jag kan inte garantera vetenskapligheten i det här, men det har jag hört. Och också... Ja, så att det där är verkligen intressant. Vad bestäms åldrandet av? Det bestäms naturligtvis också av hur så gammal som jag känner mig.
Och också Simone de Beauvoir har ju sagt väldigt intressant, hon har skrivit en bok vars titel jag i detta ögonblick har glömt, om just åldrandet. Och där hävdar hon, jag är inte så säker på att jag kan skriva under på det, men hon hävdar att mannen blir i en mening äldre i relation till den inre känslan eventuellt. Därför att mannen har bara ett livsspår, säger Simone de Beauvoir, medan kvinnan har många livsspår. Och att hon hela tiden lever inuti de här spåren, från att vara flicka till att vara mamma eller till vad det nu kan handla om. Men jag skulle behöva mer tid för detta. Men det är ändå intressant att hon vill göra den skillnaden. Och sen det allra sista då, åldrande som hotbild. Ja, då handlade det ju om den yttre kroppens förfall i rätt bokstavlig, konkret mening. Och det handlar om någonting som är påtagligt för de flesta som blir äldre. Jag skulle själv vilja säga att det är rätt påtagligt kanske efter 50 års ålder att ens minne blir sämre. En del säger ja, men det är ju bara för att man också har fyllt sin hjärna med så otroligt mycket kunskap. Så att det kanske är väldigt naturligt. Det behöver inte vara en förlust, ett bortfall. Men man upplever det ju så, det vet ju alla. Och sen är det där med sexuell förmåga. Det har ju i högsta grad, alltså dels har det omprövats. Det här att man inte skulle ha sexuell förmåga, inte vara sexuellt aktiv, inte förväntas vara sexuellt aktiv när man blir äldre. Men de här tre punkterna, de här hotbilderna, de tror jag ligger i centrum av vad vi nu idag försöker göra åt det här åldrandet. Det som vi inte vill acceptera. Och moderna botemedel mot åldrande, det är ju dels att förvandla, om jag uttrycker mig lite tillspetsat, det är ju att förvandla naturligt åldrande och bortfall av vissa funktioner, eller bortfall behöver det naturligtvis inte vara, en liten minskning av vissa funktioner, att omvandla de funktionsbortfallen till diagnoser. Och därför har vi ju fått flera nya diagnoser kopplade då till exempel ett försämrat minne eller till försämrad sexuell förmåga. Och vi har som en följd av att man omvandlar någonting, det här är någonting som sker generellt, som inte, verkligen inte bara sker i relation till åldrande utan i relation till en lång rad beteenden och upplevelser av hälsa och ohälsa. Men har man en diagnos så finns det också någonting att, vad ska jag säga, arbeta fram läkemedel mot. Och vi har ju idag en läkemedelsmarknad som är enormt intresserad av just hur vi beskriver åldrande i medicinska termer och som någonting som därmed går att hejda, hindra, stoppa, dämpa, försakta eller vad vi nu vill kalla det för. Sen har vi ju också de här kirurgisk-kosmetiska teknikerna som ju alla, behöver jag inte ens orda om, och där vet ni också att kvinnan är ju dramatiskt överrepresenterad vad gäller den lösningen för att hejda ett åldrande i relation till kroppens transformation. Och så har vi det här som biogerontologi heter det. Det vill säga att med hjälp av avancerad medicinsk vetenskap och medicinsk teknik, framförallt genteknik och cellreparation och en lång rad andra tekniker som jag inte tar med här, att med hjälp, det här är ju verkligen att med vetenskapens hjälp stoppa eller hejda åldrandeprocessen. Och sen så finns det en mycket utopisk gren som jag har svårt att tro att någon bokstavligen tar på allvar, som handlar om just det här att man kan frysa ner alltså cellmaterial, biologiskt material, för att med hjälp av det och placera det i någon av de här biobankerna som växer upp över hela världen och med hjälp av det materialet alltså föryngra eller förnya olika organ eller föryngra sig själv när det är dags. Och ja, jag slutar med detta. Om det här är den utopin som vi
strävar efter, vad vi lägger i den. Och jag hade faktiskt önskat, men jag var inte tekniskt själv tillräckligt bra för att nu kunna liksom bara vräka på liksom den här Bob Dylans berömda låt Forever Young, där han ju faktiskt problematiserar just den här drömmen väldigt fint. Tack ska ni ha. Det var ju jättesynd, Karin, att du inte hann vara här på lunchen när vi körde Forever Young, den här teatern, Evigt ung. Då avslutade de med den låten. Ja. Jaha, ja, då skulle jag ha varit med. Ja, men då har ni ju hört den idag då. Ja, vi har hört den idag. Tack så jättemycket för en mycket intressant föreläsning. Tack. Och vi säger Forever Young, allt detta med kosmetik och det. Jag vet inte hur mycket sånt vi ska hålla på med. Man kanske ska bli naturligt gammal. Jag tror det. Tack så mycket, jag får en liten present. Tack så mycket.